Okej. I samband med Fishing for Litter-projektet så har vi också tagit fram en utställning. Camilla pratar ju om att det är så viktigt med information. Och den här utställningen, den handlar om att informera om skräpet i havet och vilka skador och konsekvenser som blir. Och vi inriktar oss framförallt på barn. Och när vi skulle göra den här utställningen så behövde vi lite hjälp. Och då anlitade vi Isabel McAllister som är både designer och journalist och tv-värdinna. Och hon har varit med i både Packat och klart och Sommartorpet och en hel del andra program också. Och jag tänkte be Isabel komma upp på scen. Tack. Ställer mig här. Ja, gör det. Hej. Ja, för att om en liten stund så kommer Isabel ha skräppyssel borta i havsmonter. Och där står också utställningen som vi har tagit fram tillsammans. Mm. Eller ja, mest du kanske. Men nej, vi har gjort det tillsammans. Vi har gjort det tillsammans, ja. Alla bra samarbeten gör man väl tillsammans tycker jag. Ja, annars är det inget samarbete. Nej. Men jag tänkte höra hur du tänkte kring den här utställningen när du tog fram den. Vi kommer med fakta och sen så var det lite idéer. Men hur skulle vi nu framställa det? Hur skulle man informera om hur mycket skräp som slängs? Mm. Och då var det lite också att fiskarna är ju hjältar som faktiskt tar hand om det här skräpet. Mm. Hur lyfter vi fram dem? Och Olle som visade innan här, han är ju med på bild där borta. Och en gubbe till som jag faktiskt har glömt bort vad han heter. Det är jag lite ledsen för, men i alla fall. Så att det står lite om fiskarna och deras jobb. Vi har tagit en skrämselsida kan man säga. Så man kan se ganska hemska bilder på hur det faktiskt ser ut i magen på fåglar. När de har trott att det här är mat och har plast i hela magen. Mm. Eller när de har fått en kork över näbben. Mm. Och sen har vi också gjort som en liten flicka kan man säga som har motsvarande mängd plast i magen som en stormfågel hittar. För man hittar ungefär 33 plastbitar bitar, eller ja, skräpbitar. Mm. I genomsnitt. Och det är ju ganska, det är ganska mycket. Ja. Mm. Men sen tänkte jag också det här med att fiska, men man vill ju se det här skräpet på riktigt. Så att man kan faktiskt fiska i den här lådan. Man drar ett litet snöre så får man se riktiga saker som faktiskt har plockats upp i haven. Och då är det främst från Gotland tror jag de har hittat det här på. Och det är allt ifrån kretskort till mycket, mycket plast. Det är skjortor, det är gamla BH-sar, det är någon gammal sko. Ja. Sprayburkar. Ja, vi kunde inte göra för en bil fick vi inte plats med där i så. Nej. Det tog vi inte med. Men, ja. Nej, så det var nog bra. Det var nog bra. Och sen har vi lite tävling också. Så man kan ställa in huvudet där i en fiskgubbe. Formen av en fiskgubbe. Ja, just det. Och ta en bild och skicka in till Håll Sverige Rent och så kan man vinna priser. Och förhoppningsvis dela med sig av det här på Facebook och annat för att säga att sluta skräpa ner haven. Precis. Mm. Det är ju fantastiskt bra. Och den här utställningen, den ska på turné sen runt om i Sverige. Under hela året faktiskt. Så att just nu har vi en kopia på den här utställningen på Aquaria. Och efter att båtmässan är slut, då ska den här utställningen vidare till ett bibliotek i Haparanda. Mm. Så att ja, de kommer få se hela Sverige under året som går. Men då börjar vi med skräppysslet. Ja, så att alla föräldrar och barn får komma, ja. Och känner ni någon alla är välkomna. Så picka ner dem här till vår hörna så kan vi ta hand om dem där. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Tack.